Välkomna att fira gudstjänst med oss här i Grundsunda kyrka söndagen efter jul, som har temat Guds barn. Vi som nu följer med oss på Facebook, vi kan se oss live nu, men gudstjänsterna finns också inspelade och vi lägger ut dem på vår hemsida svenskakyrkan.se/grundsunda. Jag ska berätta vad som händer den närmaste veckan. Vi firar ju regelbundet gudstjänst nu under jul- och nyårstid. Så närmaste gudstjänsten blir då på fredag, 1 januari, nyårsdagen. Och då är tiden klockan 18. Gudstjänst här i Grundsunda kyrka med mycket sång av Jonathan Wåhlstedt. Och den är inte heller offentlig, utan ni får följa med oss på Facebook eller sen titta på vår hemsida. Och nästa söndag den 3 januari klockan 11 så firar vi gudstjänst här i Grundsunda kyrka. Och det är jag som är i tjänst den här närmaste veckan. Vi tar upp en kollekt och den kan ni ju swisha till oss. Det finns ett swishnummer som jag ska hålla upp. Som är då 123-148-1936. Och skriv kollekt i meddelanderutan. Och kollekten vi tar upp är en del i julinsamlingen. Jag ska läsa några rader ifrån kollektuppropet från Erik Lysén som är chef för ÄKT Svenska kyrkan. Det finns många traditioner som är positiva och ger en fin inramning till våra liv. Inte minst traditioner som vi förknippar med julen. Samtidigt vet vi att traditioner också kan ha en baksida. ÄKT Svenska kyrkans partner i världen utmanar orättvisa traditioner och lagar för att ge kvinnor och flickor ett friare, mer värdigt liv med respekt för mänskliga rättigheter. Detta livsavgörande arbete får vi bidra till i årets julinsamling. Tack för att du är med. Innan vi lyssnar till kyrkklockorna som får ringa in till vår gudstjänst, så låt oss bli stilla i bön. Tack Gud att vi får fira gudstjänst här idag i Grundsunda kyrka. Tack Gud att vi får vara dina barn. Hjälp oss att upptäcka glädjen och tryggheten i det. Vi ber i Jesu namn. Vi ska sjunga psalmen 122, de tre första verserna på psalmen 122.
Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Fjällens och det öppna landskapets Gud, skogarnas och den rika mångfaldens Gud, stjärnornas, havens och det pulserande livets Gud. Du som är med oss där vi lever och bor. I din närhet vill vi vara, i ditt namn vill vi be. Och vi ber med orden i överlåtelsebönen. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. De svaga lika väl som de starka. De sjuka lika väl som de friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lekärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lekärl. Amen. Ska vi få lyssna till sången.
that your baby boy would one day walk on water. Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? Child that you'll deliver will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy would give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy would calm a storm with his hands? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Mary, did you know? Lord of all creation, Mary, did you know that your baby boy would one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect man? This sleeping child you're holding, ursäkta, vi har något skrap på mikrofonen, min tror jag. Se om jag kan få den stadig så den inte skaver mot mitt skägg eller någonting. Så, och hoppas vi det inte blir så mycket störningar resten av gudstjänsten. Vi ska då bli stilla i bön. Gud, du som i Jesus Kristus blev ett hotat och värnlöst barn, hjälp oss att se alla barn i världen och i kärlek till dem leva och verka för ditt rike. I Jesu namn. Amen. Vi ska då lyssna till den gammaltestamentliga läsningen som är hämtad ifrån profeten Jeremia, kapitel 31. Jag väntar bara på att språket ska sluta. Jag måste byta mikrofon sen. Under en sång här så kommer jag byta, men jag läser texten nu först. Så säger Herren, rop hörs i Rava, klagan och bitter gråt. Rakel gråter över sina barn och låter inte trösta sig, ty hennes barn finns inte mer. Så säger Herren, hör upp med din klagan, gråt inte mer. Du ska få lön för din möda, säger Herren. Det ska återvända från fiendeland,
Det finns hopp för din framtid, säger Herren. Dina barn ska vända hem till sitt land. Så lyder Bibelns ord. Gud, gör ditt ord levande bland oss. Och då ska vi få lyssna till mer sång. Då ska jag gå och byta mikrofon under tiden. Ja, då har jag bytt mikrofon och jag tror det är mindre språk nu. Då ska jag fortsätta med att läsa episteltexten ifrån Galaterbrevets 4:e kapitel. När tiden var inne sände Gud sin son, född av en kvinna och född att stå under lagen, för att han skulle friköpa dem som står under lagen och vi får söners rätt. Och eftersom ni är söner har Gud sänt sin sons ande in i vårt hjärta och den ropar Abba, fader. Alltså är du inte längre slav utan son. Och är du son har Gud också gjort dig till arvtagare. Så lyder Bibelns ord. Gud gör ditt ord levande bland oss. Och då var det inte min mikrofon, det är någon annan som spökar.
så, då tror vi kanske att jag får tyst på det här. Det var klocktornsmikrofonen som spökade. Då ska vi sjunga psalmen 774. 774. Psalm vi sjöng, men det är en psalm som jag tycker passar så bra till dagens tema, Guds barn. Då ska vi få öppna våra hjärtan för Gud och lyssna till dagens heliga evangelium som är hämtat ifrån Matteus evangeliets andra kapitel. När stjärntydarna hade gett sig av visade sig Herrens ängel i en dröm för Josef och sa: stig upp och ta med dig barnet och hans mor och fly till Egypten och stanna där tills jag säger till dig. Ty Herodes kommer att söka efter barnet för att döda det. Josef steg upp och tog om natten med sig barnet och hans mor och begav sig till Egypten. Och där stannade han tills Herodes hade dött, för att det som Herren hade sagt genom profeten skulle uppfyllas: från Egypten har jag kallat min son. När Herodes märkte att han hade blivit lurad av stjärntydarna blev han ursinnig, och han lät döda alla gossar i Betlehem och dess omnejd som var 2 år eller därunder. Det var den tid han hade fått fram genom att fråga ut stjärntydarna. Då uppfylldes det som sagts genom profeten Jeremia: rop hörs i Rama, gråt och högljudd klagan. Rakel begråter sina barn och låter inte trösta sig, det finns inte mer. När Herodes hade dött visade sig Herrens ängel i en dröm för Josef i Egypten och sa: stig upp och ta med dig barnet och hans mor och bege dig till Israels land. De som ville ta barnets liv är döda. Josef steg upp och tog med sig barnet och hans mor och flyttade tillbaka till Israels land. Men när han hörde att Archelaus var kung i Judeen efter sin far Herodes vågade han inte återvända dit. I en dröm blev han tillsagd att dra sig undan till Galileen, och där bosatte han sig i en stad som heter Nazaret, för att det som sagts genom profeterna skulle uppfyllas: han skall kallas Nazaré.
Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Har du lagt märke till att i tv-reklam är det vanligt att barn finns med? Det är vad jag förstått ett medvetet sätt att skapa intresse. Bilder på barn väcker sympati i våra känslor och gör oss mottagliga för reklam. Blicken från barn gör oss varma inombords. Så är det också när jag håller i ett barn jag döper. Jag blir berörd varje gång. Ser det också på föräldrar och andra närvarande hur man ler och ögonen tåras av glädje. Andra bilder på barn, men i nöd, gör oss illa berörda. Jag minns inte bilder på den drunknade 3-årige flyktingpojken Alan Kurdi på en strand i Turkiet 2015. Som fick många i vår del av världen, ja nästan hela världen, att visa empati med syriska flyktingar och livsfarliga båtfärder från Turkiet. Eller överlevande utmärglade judiska barn från förintelsen i andra världskriget som berört oss under många decennier. Det var inte det första judiska barn som blivit utsatta. Jag tänker på dagens evangelietext där vi läser att alla gossar 2 år eller yngre i Betlehem med omnejd drabbades av Herodes dödsdom och Jesusbarnet med nöd och näppe kom undan. Så blev också Jesus ett flyktingbarn och fick tillbringa sina första år i Egypten. Kanske visar det på Guds medkännande med alla som är flyktingar i vår värld idag. Alla som också är flyktingar i Sverige, inte minst alla flyktingbarn. Dagens evangelietext visar på Maria och Josefs omsorg om Jesusbarnet som de flesta föräldrar skulle ha. Det är något av en återspegling av Gud som vår förälder. I dagens episteltext får vi en aning om det intima förhållandet vi får ha med Gud, där ordet Abba, ungefär som vårt ord pappa, får vara vårt tilltal till Gud. Det söners rätt innebär att vi har rätt till samma arv som Jesus när vi håller oss till honom. Ett arv som ger oss Guds kärlek, förlåtelse och ett evigt liv. Jag tänker på mina föräldrar som var helt vanliga med brister och förtjänster. Rätt så normala föräldrar med andra ord. Så fanns ett par egenskaper som kan vara bilder för hur Gud förhåller sig till oss. En sommar när jag fått en jättefin, ny och dyr cykel av mina föräldrar. En räckskull med rostfria skenor. Gav jag mig ut på landsvägen i närheten där vi bodde. En väg som inte var så trafikerad. Där jag kunde testa att cykla slalom mitt på vägen mellan de vita strecken. Det gick bra ett tag tills svängen blev lite för snäv och det blev tvärstopp. Plötsligt var framhjulet som en 8. Snopen fick jag leda cykeln hem ett par kilometer. Rätt åt mig tänkte jag. Hemma mötte pappa och jag kände mig skamsen. Han sa inget särskilt. Blev inte arg som jag förväntat mig utan började direkt att reparera framhjulet. Genom att systematiskt sträcka ekrarna lyckades han få hjulet rakt och jag hade cykeln många år därefter. Så tänker jag mig också Gud som mitt livs reparatör som möter med nåd och inte tillrättavisningar. När livet blivit för mycket slalom och tvärstopp. En pappa som har förståelse att livet inte alltid är så enkelt och kan få mig upp på livets cykelbana igen. Min mamma besatt en annan egenskap som också återspeglar Guds förhållningssätt till oss människor. Hon hade en förmåga att redan på långt avstånd se hur jag mådde.
Ibland kändes det lite skamfyllt om jag hade gjort något dumt. Men även då fanns en omsorg som gjorde att det kändes bra efter att vi rätt ut dumheterna. När jag enbart var ledsen av någon anledning var det också en stor tillgång att bli sedd på en gång och få tröst. Så tänker jag mig också att Gud besitter dessa moderliga egenskaper. Alltså är Gud både som en mor och en far för mig, där jag får vara ett barn i Guds famn. Föräldrar behöver också släppa taget om sina barn när de blir vuxna. Något som inte är helt lätt. Jag tror att Gud är bättre på det än vad jag är mot våra barn. Som Guds barn får vi växa och mogna under Guds ledning med Guds helige ande som vår vägledare. När barn döps har de oftast en alldeles för stor dopklänning. Det är inget fel på sömnaden. Dopklänningen ska vara stor för att symbolisera att vi ska få växa och mogna i tro. Den tillåter att vi får ta vårt eget ansvar. Tillåter att vi ibland gör dåliga val men får leva inneslutna i Jesus och därmed älskade av Gud. Omslutna av hans kärlek, precis som man är omsluten av dopklänningen. Att vara Guds barn gör oss inte kuvade och viljelösa. Snarare befriade till eget ansvar och skapande. Befriade till att tjäna och bistå våra medmänniskor. Med denna frihet går det ibland illa och livet kan också göra oss illa. Kanske kan vi hitta en tröst i att det har hänt andra i historien och vi får ta till oss budskap som skrevs för tusentals år sedan. I vårt drama som nämns om i både evangelietexten och dagens gammaltestamentliga text var Rama redan på Jeremias tid en ort för smärta. Här samlades judiska fångar inför deportationen till Babylon. Till dessa profeterar Jeremia, som vi läser i textens sista vers. Det finns hopp för din framtid, säger Herren. Dina barn ska vända hem till sitt land. Ord som också vi kan få trösta oss med när vi känner oss hemlösa och vilsna i tillvaron. Det finns en hemkänsla i mötet med Gud. Eller som vi sjöng i psalmen 774, som när ett barn kommer hem om kvällen och möts av en öppen famn. Så var det för mig att komma till Gud. Jag kände att där hörde jag hemma. Att våga släppa fram barnet inom sig brukar vi ofta säga i kyrkan är någonting viktigt. Det som handlar om att våga vara beroende av någon annan som kan bära oss, som kan leda oss varsamt i handen, som låter oss få vara öppna och känsliga för livet omkring oss. Det kan vi vara samtidigt som vi mognar och får stå på egna ben och pröva våra vingar i Guds barns frihet. Välkommen in i Guds familj. Vi behöver varandra. Vi ber. Tack Gud att du tar emot oss som ett barn som får komma hem till din trygga famn. Vi ber i Jesu namn. Amen. Och så får vi tillsammans med den världsvida kyrkan vara med i den trosbekännelse som ni kan hitta längst tillbaka i psalmboken om ni har en sådan hemma. Låt oss delta i den, förenas i den. Vi tror på Gud, Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinat under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv.
Vi ska sjunga psalmen 123. Psalmen 123. Sångens ord, Gud är kommen till vår jord, nyfött barn vår konung är, frid åt människor han bär. Folkstäm in i himlens kör, med en sång som aldrig dör. Är vår frälsare och hem. Lys till änglasångens mod, Gud är kommen till vår jord. Han som tronat högt i skyn, åtkomlig för vår syn, blir ett barn jungfruns famn, Jesus Kristus är hans namn. Nära kommer livets flod, ta gestalt på denna jord. Mitt ibland oss godhet var, visa röst och kärlek var. Sångens ord, Gud är kommen till vår jord. Barn och broder, Gud och man, fridens förste heter han. Stilla ror och läker sår, lär oss bedja Fader vår. Delar all vår lust och nöd mellan födelse och död, möter oss en gång på nytt när en evig dag har gryt. Lys till änglasångens ord, Gud är kommen till. Låt oss bli stilla i bön, i kyrkans förbön. Herre, du som i dopet tar dina barn i din famn, hjälp oss att ta emot barnaskapets gåva och trygghet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi tänker på barnen över hela världen, i rika och fattiga länder, med olika behov och drömmar. Tack för barnens styrka och glädje och för allt som barn kan lära vuxna om livet och om kärleken. Håll din hand över alla barn som har det svårt och som tvingas bli vuxna för tidigt. Ta i din famn alla vuxna som inte vill kännas vid barnet inom sig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du som ställer barnen främst, hjälp oss att göra likadant i kyrkan och i vår församling. Öppna våra ögon så att vi ser var, när och hur barnen hamnar utanför. Låt oss inte i kyrkan bli så vuxna att vi tappar kontakten med livet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för barnet som var och en av oss bär inom sig. Hjälp oss att hitta hem till oss själva och allt som är viktigt i våra egna djup.
Framförallt ber vi om hjälp att vila tryggt i din kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss i kärlek. Tack för att vi är dina barn, älskade av dig. I Jesu namn. Amen. Och så får vi tillsammans be Herrens bön, vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Då ska vi sjunga psalmen 744. 744. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Ni får lyssna till sång.
Jag vill vandra iväg från Betlehems stall och likt herdarna glad vill jag prisa min Gud. Då får jag säga tack för att ni har varit med oss här i gudstjänsten. Tack Evelina Östen för sången och tack Anna-Karin Adolfsson för sång och spel. Och så säger vi också att kyrkan är öppen för besök mellan klockan 12 och 14. Och ni vill komma hit och tända ett ljus och be en bön. Och det finns också kvar här i kyrkan fram till klockan 14. Annars så hoppas jag att ni är med då när vi ses nästa gång på nyårsdagen. Och vi sänder härifrån igen. Så får jag önska er Guds frid för Jesu Kristi skull. Amen.